Du kanske har hört talas om ordet gaslighting, och det är en typ av känslomässig misshandel, alltså psykiskt våld. Och det här är oftast en person som utövar makt mot en annan för att antingen förminska eller förvirra den andra personens upplevelse, känslor eller verklighet så att den ska tvivla så mycket på sig själv för att bli beroende eller tro mer på den andra än sig själv. Och det här kan vara svårt att upptäcka och det kan ske i alla olika slags typer av relationer. Det kan vara med sin partner, mellan vänner, mellan kollegor, mellan sin chef. Det kan ske på många olika plan. Och något som kännetecknar gaslighting, det kan vara till exempel att någon förnekar eller förändrar någonting som du har sagt. Du vet kanske att du har sagt någonting, men så säger den personen att nej, men det har du aldrig sagt till mig. Eller nej, men du sa så här. Och en gång kanske det blir så här, okej, men när det sker upprepande gånger så börjar ju den personen till slut att tvivla på sig själv, att ja, men jag litar på den personen för den har ju rätt, jag vet inte riktigt vad jag säger eller jag glömmer av eller så, att man börjar redan där tvivla på sig själv. Det kan även vara att någon förminskar den andras känslor och säger att ja, ska du börja gråta nu igen? Du överreagerar alltid. Eller ska du bli sur över detta också? Så att det är också någonting i att du inte får känna dina känslor utan då börjar reflektera själv att men överreagerar jag, eller nej, men jag borde inte bli ledsen över det. Det är också någonting för att förtrycka dina känslor om att det är inte okej och det du upplevt inte är sant, vilket är en typ av psykisk misshandel. Det kan även vara att någon säger mycket negativt om dig, till exempel att men du kommer ändå inte hitta någon annan än mig, eller du kommer ändå inte klara det, det är ingen idé att du försöker. Du är ful, eller du är en dålig mamma, du är en dålig pappa, du klarar ändå inte detta. Så att det kan också ske stegvis och att man blir ofta så här förblindad av sin egen verklighet om det är en person som utövar det här på en. Det kan även vara men att det sker lite mer omedvetet kanske. Till exempel, säg att man har ett par där någon känner att okej, men det är någonting här nu. Han går fram till henne och frågar så här, men är det någonting? Det känns som att du är sur, eller det känns som någonting har hänt. Och hon säger, nej, det är inget. Han bara, nej, okej, släpper det. Och sen märker ändå att så här, men det känns ändå som att det är någonting. Han frågar igen, är det någonting? Nej, det är ingenting. Och man ändå är sur. Det är också en slags typ av gaslighting. För att du sätter den andra personen i en position i att veta att det är någonting, men ändå inte vara ärlig om vad det är. Så att det kan också, jag vet att jag har gjort det flera gånger utan ens ha tänkt på det. Nu hade jag nog inte gjort det idag förhoppningsvis, för jag har lärt mig och utvecklats, men det är väldigt lätt att göra så utan att faktiskt veta om vad det faktiskt det är man gör. Så att det är väldigt viktigt att reflektera dels hur är mina relationer med andra, men också hur agerar jag? Hur gör jag till någon annan? Eller om jag har sårat någon och någon kommer till mig och säger att men det här sårar mig, går jag direkt i försvarsställning och säger att men det är väl ingenting att bli ledsen över, eller så stort var det inte. Eller hur gör man själv och hur behandlar andra en? Så
det vill jag slänga med er idag, om att kolla på era relationer, bli lite mer uppmärksam, men också reflektera lite över sig själv och sitt eget